Vi är arrangörerna för Klappande hjärtan. Jag heter Erland, det här är Johan och Linnea. Vi satte upp Klappande hjärtan för första gången förra sommaren. Och i år så sätter vi upp det för en andra gång. Klappande hjärtan är en kärleksberättelse. Den utspelar sig under en högtid när bygdens ungdomar samlas för att fria till varandra. Vi ville göra ett live med två distinkta könsroller utan att för den skull haka upp oss på traditionellt manligt och kvinnligt. Så vi skrev två egna istället. Estetiken, den är lite vagt 1800-tals inspirerad utan att haka upp sig på det historiska. Du ska kunna hitta kläderna för några hundralappar på second hand utan några större problem. Och givetvis blir det dans för alla som vill och några till. Så, Klappan i hjärtan sätts upp 14-16 juli på Moriaberg i Stockholm. Anmälan öppnar 17 mars. Mer information hittar ni på hemsidan, så ni är välkomna.